No kun ei ole motivaatiot oikein siihen ruotsin opiskeluun, kun mä en osaa sitä yhtään, enkä mä edes halua osata. Om någon inte vill läsa svenska så då behöver den inte läsa svenska. Och jag tycker att de ska läsa svenska. Granskat handlar idag om tvångssvenskan. Språkdebatten om svenskan i Finland blir allt aggressivare och en hel del debattörer anser att svenskan i skolan står i vägen för andra språk. Mellan 60-70% av finländarna svarar i gallupar att svenskan borde bli valbar för eleverna. Gagnar det någon att tvinga elever i grundskolan att lära sig svenska? Vi kommer att höra ungdomar i Kyrkslet, både i finsk och i svensk skola. Vi hör också undervisningsminister Henna Virkkunen, språklärare Susanna Sallinen och Peppi Talas som är utvecklingschef för språkcentret vid Jyväskylä universitet. Jag heter Anvi Gardberg. Till Kyrkslet, där andelen svenskspråkiga nu är ungefär 19%, 79% talar finska, någon procent övriga språk. I Veikkola skola i Kyrkslet går över 900 finskspråkiga elever, från första till nionde klass. Det här är Finlands näst största grundskola. Ett 20-tal elever i nian ska ha lektion i svenska. Tre av eleverna har hörlurar på öronen. En har mössa på fast det man inte skulle få. Och en kille viftar med en ishockeyklubba. Meillä nyt on Susanna är själv uppvuxen i Tyskland med en finländsk mamma. Hon är också etnolog och har varit lektor vid Åbo universitet i Björneborg. Nu vid årsskiftet har hon börjat som lärare i svenska och tyska i Veikkola. No, jag visste att jag kunde vänta mig förstås att inställningen är inte så bra. Men jag var överraskad att inställningen var så negativ. Det var en ny sak för mig. Att så många elever tycker helt enkelt inte om svenska. Mutta se valtakunnallinen tuo on aika tärkeä ja mä toivoisin, että otatte sen tosiaan niin kuin, nyt ihan vakavana asiana, koska se ei ole mitään pikkujuttu, se valtakunnallinen koe. Mun mielestä se on hyvä asia, koska Suomi on kuitenkin kaksikielinen maa, niin pitää osata niitä molempia kieliä. Juhani säger att det är bra att man måste lära sig svenska i skolan eftersom Finland är ett tvåspråkigt land. Mä oon sitä mieltä, että jos niin ruotsalaiset ei opiskele suomea, niin mun mielestä niin kuin täälläkään ei tarvitse ruotsia opiskella. Niin. Tommi tycker å sin sida att om svenskarna i Sverige inte behöver lära sig finska, så borde finnarna inte heller behöva lära sig svenska. No onhan se etu, että jos me mennään just Ruotsiin, niin sittenhän siellä voidaan ymmärtää niitä, mutta ne ei ymmärrä yhtään, mitä me puhutaan. Et ihan kiva, mutta sitten parempi mun mielestä olisi, että se olisi valinnainen. Jatta säger att man kan ha fördel av svenskan om man reser till Sverige, men det vore bättre om den var frivillig, valbar. Nu har hon ingen motivation alls och hon kan inte säga mer än sitt namn och sin ålder. Jag heter Jatta ja jag är 16 år. Mun mielestä toi pakkoruotsi on silleen, että se ei pitäisi olla pakollinen, koska sitten jos sitä opiskellaan vaan sen takia, että sitä on pakko opiskella, niin sitä ei tule opiskeltua kunnolla. Jasmine tycker att tvångssvenskan ska slopas. Svenskan borde vara valbar. Mulla on huono kielipää. Koskeeko se kaikkia kieliä? Ei. Vaan ruotsi. Ja mun mielestä jos ruotsi olisi valinnainen, niin sitä ei luultavasti valitsisi melkein kukaan, ja sitten olisi vain yksi pakollinen kieli, mitä pitäisi opetella, niin ei me sitten osattaisi mitään kieliä. Mervi säger att om svenskan var valbar skulle ingen välja den och ingen skulle kunna några språk längre. Om det ska vara valbart så
Varför då inte tala om att göra biologi eller geografi eller matematik valbara? Mervi tycker att man ska lära sig svenska för att Finland är ett tvåspråkigt land. Hon gillar inte ordet tvångssvenska. Silleen kaikissa muissakin aineissa, jos ei kauheasti tykkää, niin kyllähän ensin on niin paljon motivaatiota, mutta kyllä sitä silti vaan opiskelee tai silleen. Mutta sitten mulla on semmoisia suomenruotsalaisia kavereita, niin niillekin sitten, tai ymmärtää ehkä niiden puhetta paremmin tai jotain. Mervi har finlandssvenska vänner och hon vill gärna förstå vad de säger. Jatko-opiskelupaikankin saa ehkä paremmin, jos saa niinku ruotsia silleen oikein hyvin. Kaisu säger att det är bra att kunna språk och det är lättare att få en studieplats om man kan svenska. Se on niinku hyvä, että on pakko ruotsi, koska sit niinku oppii se, mutta siinä tulee just se, että sit siellä on sellaisia ihmisiä, kenellä ei ole mitään motivaatiot siihen, niin sitten siellä ei periaatteessa opi nekään, ketkä haluaisi. Ne ja säger att jag för sig är det bra att alla ska läsa svenska, men eftersom en del inte motiverade, så hindrar de resten av klassen från att lära sig någonting. Så egentligen kan man fråga sig om det är fiffigt med tvång. Okej, nu tulee toinen. Siinä on se Tiina. Tiina vill bli ungdomsledare. Hon har själv haft det ganska jobbigt och fått mycket hjälp av vuxna som arbetar med ungdomar. Jo, jag tror att många elever tycker att det är inte viktigt att lära sig svenska. Så man behöver inte svenska. Man kan klara sig ganska bra med engelska. Många tycker att man behöver inte svenska eftersom alla filmer har finsk text. Man behöver inte läsa svenska eftersom allt är översatt till finska eller till engelska. Men de tycker inte om det att de måste lära sig svenska. De vill ha den som ett frivilligt ämne. Vad tror du själv? Skulle det hjälpa någonting om det var frivilligt? Ja, kanske. Det kunde vara en ganska bra idé. Jag tycker i alla fall att man måste prata om det. Det kunde vara en möjlighet att ha svenska som ett frivilligt ämne i skolorna i Finland. Men det finns också språklärare som har sagt att är det frivilligt så då läser eleverna ännu mindre språk än nu. Att de väljer ännu alldeles för lite språk. Men i alla fall eleverna som läser svenska är mer motiverade. Det är ganska mycket eftersom nu har vi situationen att många eleverna är inte alls motiverade att lära sig svenska. Så att det är verkligen en sådan så kallad packopulla. Många vill inte ha något att göra med svenska överhuvudtaget. Undervisningsminister Henna Virkkunen föreslog nu i februari att man skulle börja läsa den så kallade B-svenskan i grundskolan redan i klass 5 istället för i klass 7. Ylipäätään mä ajattelen, että kielten opiskelua pitäisi meidän peruskoulussa aikaista nykyisestä ja tietysti ruotsin kielen opiskelua.